Ja, Björn, det är match nu igen på lördag. Yep. Mariebo är det som väntar från Jönköping, ja, som ni mötte, har mött på bortaplan då, ja. Mm. Och det var ju en jämn match, vad jag minns. Vad minns du från den? Ja, en hel del. Dels till att börja med en riktigt trevlig arena, Stadsparkparken i Jönköping. Jönköping Södra spelar ju där också. Mm. Bra plan, naturgräs, men trevlig arena. Men framförallt fotbollsmässigt så gör vi en av våra bättre matcher i år. Det tycker jag. Tyvärr förlorade med uddamålet. Hade bud på det, men inte riktigt. Men Maribo är ett bra lag. Det är klart ett av de bästa lagen i serien som jag ser det. Och har varit med i toppen på Division 1. Jag tror inte de har kommit sämre än 3 i Division 1 de sista 5 åren eller något sånt. Så att det är ett stabilt och det är ett bra lag och det är en satsande klubb som verkligen kör stenhårt för det här. Mm. Och vill upp. Och vill upp till Elitettan. Men nu möter du dem hemma här på Fastighetsteknik Arena. Det betyder förstås en del att ha med sig bagaget när man möter ett sånt här bra lag. Det är klart det gör. Och att vi får spela hemma på våra konstgräs där vi bevisligen efter den här säsongen som har gått är bättre på konstgräs. Vi fortfarande försöker leta efter knuten att hitta bättre spel på naturgräs. Vi är inte riktigt där och vi har inte kommit dit än riktigt, men vi försöker. Men självklart så är vi ju bättre på konstgräs. Mm. Mm. Handlar det om mentala bitar eller är det liksom att det jag är svårt tror att få det samma är känsla? Mycket mentalt också, ja. Mm. Men det är klart att vi tränar alltid här och det studsar inte snett och sen börjar vi att spela på naturgräs och får vi det här lite att redan på uppvärmning känna att det är lite ojämnt och, måste man, och så tar man lite för lång tid på sig att behandla bollen. Och då kommer man i tidsnöd och då brister passningsspelet och vi får inte igång något riktigt spel. Det är, så, ja. Det är väl en liten analys som vi har gjort. Här hemma, då är det annorlunda. Då ja, sitter det mesta om man känner sig trygg förstås. Ja, så är det ju. Så är det ju. Mm. Mm. Så det, och det hänger ihop. Det får ju alla lag. Alla lag bör ju vara bättre på sin hemmaplan. Mm. Oftast är det ju så i alla fall. Mm. Men vad blir viktigt här nu för att få igång gänget här och ta en trepoängare? Ja. Viktigt är att vi tror på oss själva. Vi är ett bra lag och vi märker, nu har vi mött alla lag i Division 1 hemma eller borta då. Men vi känner ju att vi räcker ju till i serien och vi är med i varje match på ett mycket bra sätt. Sen är det sista lilla som har inte riktigt klickat för oss, tyvärr. Men det kommer och bara vi fortsätter att tro på det. Jag tror det är mest, nu börjar det sitta lite i huvudet och att vi tror på det vi gör. Så att det finns ett hopp om det, helt klart. Det finns det. Och vi ser fram emot. Vad är det ni trycker lite på när det gäller kanske här för att få igång det hela och självförtroende och så vidare? Har ni någon liksom sån här nyckel kanske? Ja. Hade alla nyckel till alla saker så vore det nästan för enkelt. Men, ja. Men det är klart att lite är att tro på att gå in i närkamperna och vinna, inte bara titta på resultat utan börja att tävla i närkamperna och vinna varje sån så brukar det andra lösa sig. Jobba för varje antal öppningar och de här bitarna som är... Det är lite det grundläggande. Ja, det är grundläggande. Det finns inga direkta nycklar så utan det är oftast det här för lagen att man och så börjar det studsa lite rätt. Oftast gör det om man får igång spelet lite. Då har man lite tur och det studsar lite rätt och sådär också. Så att fortsätta stenhårt jobb och tro på det vi gör. Det är en av nycklarna. Sen ska vi våga och ha ett spel och ett passningsspel och de bitarna som vi är bra på. Men som sagt, vi måste ta kampen. Ordentligt, det är 100%. Det tror jag vi kommer få se på lördag nu. Ja, det är jag övertygad om. Det är jag också övertygad om. Att det känns så att det börjar få igång en riktigt här. Nej, nu jävlar. Typ så. För att vi känner att vi är med i varje match. Och vi har haft ett antal uddamålsförluster här som vi självklart inte är nöjda med. Och vi ska inte vara nöjda med förlusten. Det är så bara. Lycka till på lördag. Tack. Ska du ha?